4, 3, 2, 1, kör. Vänster två öppnar, 150. Krön, vänster 5, 100. Kort, vänster 2, rival, höger. Jävlar! Fan! Höger 3, 200. Break, slippy, vänster 3, höger 3. Vänster 2 plus 80. Tack. Höger 1 plus vänster 1. Ta höj. Trångt passage över bro. Under bro, vänster 1 plus 80. Sen vänster 2, 100. Upp, vänster 3 över långt krön. 200. Stort lyft, 60. Vänster 3, 90 minus 100. Höger 1 genom grind. Höger 1, 80. Höger 4, 50. Vänster 2, 40. 2-0, vänster 50. Pass, vänster 2 minus, över mål, trångt, höger 3, 100, vänster 2, stopp. Inte så vanligt att vi åker av vägen.